Den befolkningsomflyttning som vi nu upplever från glesbygden, landsbygden in till tätorterna, städerna är en naturlig följd av förändringarna inom näringslivet. Folk måste ju flytta dit där utkomstmöjligheterna finns, och om jobben finns i städerna och tätorterna så flyttar människor dit. Jag ser inget negativt i tätorternas nuvarande expansion. Jag tror att människan där vid lag är anpassningsbar, och att man även inom den rena stadsmiljön kan ordna drägliga förutsättningar för boendet. De psykologiska faktorer som påverkar människans trivsel, de vet vi mycket lite om. Men jag måste säga att denna rent nostalgiska, romantiska inställning att en människa blir lycklig så fort han får flytta ut i skogen, den tror jag inte på. Den miljö som människan skapar, som vi måste ha, den bygger på kontakter. Den bygger på specialister och kontakter. Högkvalificerade yrkesmän inom alla områden. Och de människorna kan vi inte sprida ut till alla små gårdar och byar. Ökad specialisering, koncentration till städerna. Fortsätter denna utveckling så blir det en utarmning av landsbygden, och då kommer raset att gå mycket snabbt. Så ser planeraren framtiden. Här i Torup är julen fortfarande igång. Men vad kommer att hända på längre sikt? Har man någon valmöjlighet? En kommunalman säger så här. Vi har ju inte de bästa erfarenheter för att göra länsmyndighet. Men att jag har väl dock svårt för att tro att de skulle sätta käppar i hjulet. För att de har ju dock själv varit med om att ordna till detta blocket här uppe. Och då är det väl inte meningen att det långsamt ska avlivas. Thank you.
Torups kommun i Halland ligger 35 km nordnordöst om Halmstad och bildar kommunblock med Hylte och delvis Unnaryds kommuner i Jönköpings län. Invånarantalet är drygt 4 000. Torup är Hallands mest industrialiserade landskommun med sågverk, emballage, spånskivor, snickeri och metallvarufabriker, textil- och konfektionsindustri. Vi har idag över 900 som arbetar i industrin, alltså den högsta siffran i vårt län. Jag tycker nog att våra länsorgan borde ta hänsyn till detta. Finns det en så pass kraftig och rikt differentierad industri inom en landskommun, då borde den landskommunen få liksom, den borde backas upp lite grann. Jag har inte märkt den uppfattningen. Vi hoppas väl att de här som planerar har något fel. Så att även de små orter som vi nu har, att de inte behöver liksom dö bort helt och hållet. Ja, så här säger kommunalnämndens ordförande. Inte ens en kraftig industri är någon garanti för framtiden. Men vilar hela ansvaret hos länsplanerarna? De är väl inspirerade i sina görande låtande av någon, jag skulle ha sagt, högre makt. Och därmed menar jag inte några himmelska utan på riksplan. Har man klart för sig vilka konsekvenser en sån planering får? Alltså där finns väl teoretiker i alla grader som sitter och räknar ut saker och ting. Som endast en teoretiker kan räkna, för en praktiker han skulle se mellan fingrarna och se att det här är slår tändsyke. Här i Torup gäller det 4 000 människor. I hela landet är det många fler. Kan inte dessa människor påverka utvecklingen i vår väloljade demokrati? Varje individ har för lite talan. Och inte nog med det, för det allra värsta att det är det att de säger överhuvudtaget ingenting. De låter det hela flyta utan någonting, vilket är alldeles gärligt. Man är medveten om sin situation och man har tagit ställning mot stadens påtvingade kollektiv. Man behöver ungefär inte tyta i människorna att det är den enda rätta domstad. Där har vi tillgång till det och det. Man möter det överallt. Och jag tror att det är fel. Förändringarna inom näringslivet har dock fört med sig att många småbrukare fått söka sig till industrierna som dubbelarbetande månskensjordbrukare, eller lagt av helt. Gustav Eriksson på Välfabriken är en av dem. Han summerar. Projektet på arbetsplatsen är mycket, mycket större idag. Och det är väl, om man så ska säga, men tänk er för bara 25 år sedan så var det ju faktiskt människan som, eller jobbaren som skulle driva maskinen. Men det är ju tvärtom idag. Det inverkar ju också mycket att man la om med lantbruket. Hur länge sedan är det du slutade? Det är väl 2 år sedan, det är helt och hållet. Och det är synd i och för sig, för det är ett av de friskaste och bästa arbeten man kan tänka sig. Men då ska man ha ett jordbruk som man kan leva på och inte ha sin utkomst på 2 ställen. Och nu sköter du fackföreningsjobb på fritiden? Man har ju ett litet arvode för det. Men så mycket kan jag säga att jag har haft så mycket med fackligt arbete att göra. Så man bör först och främst ha ett stort intresse för att överhuvudtaget åta sig sådana sysslor. Det som mest driver mig, det är väl kanske för att hjälpa de yngre till
och förstå vad det fackliga livet innebär. Från planeringshåll anser man att folk i allt för liten utsträckning gör klart för sig vad det innebär ur servicesynpunkt att bosätta sig i de mindre tätorterna. Men det är klart att den som bor i stan har väl den fördomsfulla uppfattningen att landsbygden är u-land. Den som bor i det där u-landet ser över ett annat perspektiv. Jag skulle vilja fråga, vad är service? Man måste handla på ett annat sätt när man bor så här. Som när man bodde i en storstad, då visste man att hade jag glömt det och det så kunde jag ju bara kuta ner. Nu är det klart att den lilla affären som jag handlar i här nere har rätt så mycket saker. Men det är ju vissa saker de inte har, utav naturliga skäl. De kan inte hålla lager på saker som de inte direkt säljer varje dag. Och då måste man veta att är jag i stan så måste jag ta hem det. Med service menar man ju inte bara affärer, dit hör bland annat också sjukvård, åldringsvård och skolor, och allt detta finns ordnat här. Och inte ren luft, trivsam arbets- och boendemiljö, service. Ulla Eriksson är inflyttad från Stockholm. Vad anser du är fördelarna med att bo så här? Jag tror att man har lättare ändå att få vänner och hjälp när man bor så här på landet. Och framförallt har ju ungarna det underbart härligt, för att de får rasa ut. De känner det, att det är inte några större förbud. Förbuden kommer ifrån mor och far, men inte ifrån några portvakter eller poliser eller någonting sånt, utan de rasar runt. Bengt Isaksson, som också är inflyttad, kommenterar sin situation så här. Jag har bott 20 år i Göteborg, jag har bott 20 år på landet. Till att börja med så var det en fruktansvärd omställningsprocedur, det ska jag erkänna. Men å andra sidan, jag tycker det skulle vara rena förvisningen om jag skulle skickas in i myrsamhället igen. Jag tror att individen har större förutsättningar att odla sin särart om man bor i ett litet sammanhang eller ett litet samhälle, om man verkligen är intresserad av det. Det finns i Torup för närvarande 296 jordbruksföretagare. Enligt en utredning ska dessa rationaliseras till 8 specialinriktade enheter.
Lantbrukare Tore Skog i Vanered är en av de 296 som ännu är kvar. Hur driver man ett sånt här ställe idag? Dessa här småställena, de får faktiskt köra med allt. Både mjölk och smågrisar och köttdjur. Om man tänker på den här specialiseringen på en produktionsgren. Det måste ju bli lite enformigt och körtigt för den som ska gå med det. Har han både och, så tål han en nedgång på den ena grenen kanske. Och då höjer kanske den andra. Till exempel är det dåligt på smågrisarna, så kanske mjölken är lite bättre för tillfället. Eller köttet bättre. Då får det kompensera varandra. Så därför är det svårt med en... Och satsa stora pengar på till exempel att göra om hela inredningen och alltihopa till att köra med en historia, till exempel bara svin, eller bara höns, eller bara mjölkkor. Det är det som är felet, alltså man måste helt enkelt ha det både och. Du har en ganska lång arbetsdag jämfört med en industriarbetare. Har du några fördelar som egen företagare? En inte väsentlig sak, det är det att man får arbeta tillsammans med familjen, man får vara hemma. Man kommer ju faktiskt närmare kontakt med ungarna på det sättet. De har ju varit med i, trots att de inte är äldre, varit med i vilket jobb som helst. De är med i skogen och de är med på åken. Och känner det ju som en arbetskompis hela tiden. Kan man klara sig på ett så pass litet jordbruk idag? Det är klart att 20 tunnland jord, det klarar vi oss inte på. Det måste skogen få hjälpa till. Men som läget är på träet just nu så är inte rotnätten stor. Jordbruk läggs ner. På åkrar planterar man granskog. Vad säger du om det? Ja, jag tycker det är märkvärdigt att man lägger ner jordbruk. Nu är en tredjedel av världens befolkning svälter ihjäl. Men det har vi ju de här experterna, tackar för, delvis. Men det växlar ju de här åsikter så våldsamt ifrån det ena året till det andra. Det som det ena året har varit hur bra som helst, det har ju vänt på det andra året. Det är svårt att vara expert, det är helt enkelt det är så fort som lägena växlar nu. Glesbygdens låga befolkningsunderlag är ett problem, framförallt när det gäller skolan, där myndigheternas direktiv om klassstorlekarna sätter käppar i hjulet. Det är skolan som är det brännande, alltså jag. Att de inte ger avkall på klassstorlekarna. För de sätter ju som norm att det ska vara 30 elever i en klass, annars så får de inte tillsätta en lärare. Är det 20 bara så flyttar de över till en annan skola och sen skjuts iväg med dem dit bara. För det blir ju så att vi måste dra in våra skolor som ligger närmast till. Och det förstår ju var och en vad det innebär när skolan går ifrån orten. Det är det allra bästa. Vad anser man från kommunalt håll om förutsättningarna för Torup att hävda sig även i framtiden? Jag har inte en landskommun livskraftiga industrier av medelstora och mindre typ, så kan den absolut inte hävda sig. Har man möjligheter att få hit fler industrier? Försöker man sälja kommunen? Om vi skulle sälja kommunen till företagare från andra håll i landet. Jag tror inte man i första hand kan vända sig till de som är etablerade i Göteborg och i Halmstad och Malmö. Utan jag tror man finge att vår linje här är att försöka följa upp de industrier vi har här och hjälpa dem i den mån vi kan hjälpa dem från kommunens sida. För jag tror det är det väsentligaste. Vi litar helt och hållet på de industrier vi har och deras utvecklingsmöjligheter. Hur reagerar då en redan etablerad företagare inför en eventuell konkurrens om arbetskraften? Det är inte som många tror att en industriägare är väldigt rädd för att det kommer andra industrier, tvärtom. Jag är väldigt rädd för att jag blir för dominerande på en liten by. För att då får jag ett förfärligt moraliskt ansvar gentemot mina anställda. Landskommunerna är beroende av sina industrier.
Är det då inte risk för att industrin utnyttjar detta beroende genom att spela ut den ena kommunen mot den andra? Jag tror att det är ett kortsiktigt resonemang, därför att det gäller inte i första hand att få en billig engångsinvestering i form av byggnader och eventuellt bostäder. Utan det gäller ju ett långsiktigt planerande där ju arbetskraften är den absolut ojämförligt största tillgången. Det skulle vara tokigt att flytta ifrån de gubbarna. Utvecklingen går mot ökad specialisering, koncentration. Fortsätter denna utveckling blir det en utarmning av landsbygden och då kommer raset att gå mycket snabbt. I Torup är julen fortfarande igång. Men vad kommer att hända på längre sikt? Hur länge har man rätt att välja?